Ja, då ska vi titta lite grann kring planering på TS2-utbildningen och jag som ska tala lite kort om planering på TS2-nivå heter Marcus Jigenheim och är instruktör för ledarskap. Främst arbetar för Svenska handbollsförbundet men även en del i Handboll Väst och Halland. Jag har hållit på med detta som instruktör sedan 2010. Det vi presenterar i Unit TS2 är en modell för att genomföra planering eller att se kring planering kring sin träning. Planeringshjulet är den modellen som vi tittar på. Planeringshjulet är uppbyggt på 5 stycken olika steg. Där analys är startsteget. Där målsättningen nästa steg planering är det tredje steget. Där genomförande är självklart det stora området i verksamheten och sedan efter genomförandet så jobbar man med utvärdering. Det här verktyget eller den här modellen ska ses som användbar från både den långsiktiga till via årsplanering, via periodplanering, via veckoplanering och sedermera träningspasset, det enskilda träningspasset. Dess planeringsmodell. Första delen av planeringen handlar om analys och analysen bygger egentligen på att man gör en plus minuslista över laget som man tränar. Det kan vara en plus minuslista över ett specifikt område, men det kan vara över hela gruppen som sådan. Det finns en tendens när man gör plus minuslistor att man inte riktigt bara tar upp saker som man de facto kan påverka, utan man tar även upp opåverkbara saker. Eller saker i kistan, så som hur många bollar jag kanske har fått till eller vilka träningstider jag har. Så att det finns saker som man bör fokusera på. Det är det som man kan själv påverka i väldigt stor utsträckning. Sedan så kan vi komma till en utvärdering att vi har inte kunnat genomföra detta beroende på att vi har saknat diverse olika saker. Men i analysen så sätter man upp, gör en plus minuslistan ligger någonstans till grund för den målsättningen eller den analysen av kunskapsområdet som sedan skapar målsättningen. Och vad är det då jag vill utveckla med mitt lag? Det är det som jag fungerar. Och vad vill jag utveckla på individnivå och på lagnivå? Och det kan handla om allt från träningsmängd, hur mycket ska man anfallsspel, hur mycket ska försvarsspel, hur mycket ska vi lägga på målvakten, vilka delar får vi inte dela på. Var i gör vi när det gäller taktik? Hur tränar vi individuell teknik, anfall, försvarsspel? Hur mycket tränar vi det och när gör vi det? Vi har den fysiska träningen. Hur stor del ska den fysiska träningen vara? Alltså uthållighet, styrka, koordination, rörlighet. Och så har vi sociala mål i gruppen med attityder med mer. Så att här finns ju en väldigt stor bank utav saker man måste tänka på när man gör sin målsättning. Målsättning kan också hamna om specifika områden inom det här. Det kan handla om specifikt i fysisk träning. Det kan handla specifikt om målvaktsspel. Det kan handla specifikt om individuell anfalls- eller försvarsteknik. Där kan man också sätta målsättningar på totalen. Planeringshjulets tredje steg handlar ju om själva planeringen. Och här i ligger mycket av det tiden arbete som vi som tränare måste genomföra. Planeringen är ju inte den största delen, utan det är själva genomförandet. Men planeringen ska ju ha en stor del i hur vi genomför handbollen. Och det första steget är att genomföra en årsplanering. Alltså bestämma hur detaljerad den ska vara, men också på vilka nivåer man kan tänka sig att göra den årsplaneringen. Sen när man gör planeringar för perioder och så gör man också planeringar för veckor och till syvende och sist så gör man ju även planeringar för det enskilda träningspasset. Men till grund ska man alltid börja i det stora för att sen bryta ner det. Sedan kan man alltid behöva revidera det stora. Årsplaneringen kanske behöver revideras beroende på saker och ting som händer längs vägen. Att utvecklingen går så mycket snabbare fram än vad man trodde. Eller att utvecklingen har till en takt än vad man trodde från början. Här ska du bestämma i din planering
kring olika nivåer. Nivå 1 handlar ju om kvantiteten. Hur mycket träningsmängd på totalen, hur många pass och hur långa ska passen vara. De här passen ska vara fysisk träning. Återigen, fysisk träning i det här fallet menar vi med det som vi pratar om i träningsläran i stor del, som handlar om uthållighet, styrka, koordination och rörlighet. Hur mycket stor del av träningen ska vara det? Den tredje punkten handlar om den teknisk-taktiska träningen, alltså det som många av oss pratar om eller nämner som den handbollstekniska träningen. Handboll på planen alltså, och hur man genomför det. Nu är inte fysisk träning skild från handboll, för att vi gör ju en fysisk träning som är anpassad till våran handboll, men mer om det i träningslära. Punkt 4, som inte alls är oviktig, handlar om hur mycket matcher och när ligger matcherna. Hur anpassar jag träningsmängdens kvantitet för den fysiska träningens mängd och den teknisk-taktiska träningens mängd och intensitet i förhållande till matcher och turneringar. Hur mycket matcher och hur mycket turneringar ska vi ha? Hur mycket ska vi träna till det? Och den femte punkten som ibland kan vara rekommendabelt att lägga i förhållande till matcherna och turneringar, i förhållande till tyngd och belastning, så kan de sociala aktiviteterna tillkomma. För att i ett lag så är de sociala aktiviteterna utanför handbollsplanen också en viktig del för att spelarna ska känna sig motiverade och må bra i gruppen. De två sista punkterna handlar om utvärderingen. Genomförandet är den största delen att vara tränad. Det är någonting vi pratar om när vi pratar om metoder. Men genomförandet har ju en viktig och väsentlig roll i det här. Och att man gör snabba utvärderingar efter genomförandet. Hur gick den här träningen? Hur har den här träningsveckan följts upp? Och hur gör vi om vi förändrar saker och ting? Genomförandet är ju det som är kärnan i handbollen. Eller det som vi håller på med som tränare. Det är ju där vi gör skillnad. Men med en god planering så kan man också båda för att få ett gott genomförande och då kanske lättare uppnå de målsättningar man redan har. Gör man och har man inga målsättningar så vet man ju inte heller om genomförandet så att säga har varit bra. Så det handlar ju väldigt mycket om, på i synnerhet TS2-nivå handlar det ju om att få en helhet och skapa en helhet för spelarna, för att kravbilden är så mycket högre. När man genomfört sitt år, när man har genomfört en träningsperiod som kanske var under 2-3 veckor eller 2-3 månader, så gör man också en utvärdering. Och hur man då jobbar vidare med den här är ju en avsevärd viktig del. För att det här utvärderingen ska ju sedan ge nästa steg till en ny analys. Nästa analys, nästa område, nästa period, nästa år. Och vilka får då vara med och göra utvärderingen? Är det bara jag? Det är tränargruppen som helhet, eller får spelarna också vara med? Och får föräldrarna också ha en del utav det? Ska utvärderingen vara skriftlig eller muntlig? Det är ganska vanligt att man sätter sig ner och man har massa informella samtal där man pratar lite löst om men det här har varit bra, det här har varit mindre bra, men man skriver inte ner det. Och därmed får man då lite större problem för att klara av själva analysen. För att när man väl har gått ifrån mötet så har man kanske glömt hälften av det som sades. Så det är alltid en rekommendation att skriva ner det som man har samtalat om, även fast det är vi som tränare som har pratat om det. Och hur redovisar vi? Så redovisar vi utvärderingar för spelarna. Har vi 13-14-åringar så kanske inte man så nogsamt behöver göra en redovisning av utvärderingen. Men däremot om man har seniorer eller juniorer eller ungdomar kanske så kan utvärderingen vara bra för spelarna. För att få träna sig i hur man gör som tränare, hur man analyserar som tränare och vilka slutsatser man kommer till som tränare. Men så kommer kanske spelarna inte alltid komma till samma slutsatser som en själv i utvärderingen. Den långsiktiga verksamhetsplaneringen är ju den verksamhetsplaneringen som ligger under väldigt lång tidsperiod. Egentligen från det att man börjar med handboll tills dess att man släpps ut seniorhandbollen. Och den långsiktiga verksamhetsplaneringen ska omfatta
Tränarskolans innehåll är ju ofantligt stort och du får ju med alla bitarna i en handbollsspelares kunnande. Sedan kan man alltid krydda med andra saker, men i stort så räcker tränarskolans innehåll gott och väl till för alla spelare på alla nivåer, från handbollsskolan till juniorer. Men man vill också att man ska utgå från den teknisk-taktiska progressionsmodellen som beskriver hur man går tillväga från de grundläggande koordinativa färdigheterna som presenteras i framtidens handbollsspelare till det som handlar om mönsterspel. Och det är ofta, återigen, det är en helt subjektiv känsla från min sida, så är det ofta så att man har väldigt bråttom in i att spela ett mönsterspel på handboll. För att mönsterspel på ungdomshandboll ger väldigt goda resultat tidigt. Men kan ibland vara hämmande för den individuella utvecklingen. Men den teknisk-taktiska progressionsmodellen som finns i det häftet, den är gott och väl tillräcklig för att förklara hur tanken är för handbollen. Och som rekommendation här så handlar det lite om att läsa i häftet om den långsiktiga verksamhetsplaneringen och titta på den bilaga som heter långsiktig verksamhetsplanering och ställa sig frågan om vad man själv tycker om den texten och även om bilagan. Bilagan finns ju i häftet, men den finns ju också i slutet av häftet så som bilaga. Till området planering så har vi också en hemuppgift. Och här handlar det om att du ska skriva ner en analys av ditt lag genom en plus-minus-lista. Du ska välja ut moment utifrån individuell teknik eller samarbete som målsättning och motivera varför. Gör en planering över 6 veckor där ni arbetar med målsättning. Genomför planeringen och gör en utvärdering hur genomför till. Där ni tar upp hur det gick och vad ni kunde gjort annorlunda. Och den här hemuppgiften, den är till för att vi ska träna oss i modellen planeringshjulet. Och på det sättet kan man då få en känsla av huruvida planeringshjulet var en modell som passar mig på bästa sätt. För jag kan återkomma till det så innan, att det är en modell som presenteras, inte ett facit eller den enda vägen, så att säga. Och den här uppgiften lämnar ni in skriftligt till din utbildningsledare. Tack för mig.